Ja, en väldigt tuff kamp. Men det var fint att jäntorna fick vinna. De var goda. Ja, de är goda. De är snabba och duktiga. Och hoppas att de kan ta några placeringar från sjätteplatsen. Och att de kan komma upp och kanske nafsa på medalj. Men främst så är det jättekul att vi kunna bidra med att det kommer in pengar till tjejerna. Så det är det som är... Ja, för detta är otroligt viktigt för den ekonomiska. Ja, och det är glädjande att vi kan hjälpa till med det. Och vi tycker det är jättekul att spela också. Så är det är bara positivt. De domarna, hade de gjort sig i tippeligan? Ja, jag vet inte. Men de var väl lite småkul sådär. De var det. Ja, det blev ett knepet tap till nästa år. Vad ska vi ta oss här igen då? Ja, men då får vi förstärka lite, precis som... Kanske Vägar? Ja, det är inte helt omöjligt. Han är inte fel i handboll och inte i fotboll heller. Så han hade varit jättevälkommen. Ja, bra avslutning där på året. Ja, det var det. Det är kanon. Ja, tack.